Det är inte riktigt så det har gått till, men okej, det har varit en konflikt i bandet och vi andra i bandet tyckte att det var den bästa lösningen som vi gjorde. Ni andra i bandet, men vad tycker Camilla själv då? Men det får hon svara för. Ja, okej då. Camilla, är du här? I'm back. Oh shit! It's the queen!